Kevin. Bra, Neo! Bra, Neo. Bra. Åh, vad bra. Nej, synd. Där är den här. Åh, herregud. Jag får träna i detta, det får gå. Ja! Nej, jag kan inte träna. Bra. Fan, vilken fin boll. Vad sa du? 11 december gjorde du? Första gången. Bra! Snyggt. Nu då? Denna gången? Bra boll! Bra, Neo! Sådana vändningar är sköna att göra. Mm. Bara peta och sticka. Bra! You can lay there. Bra, Neo! Jag blir faktiskt jättefrustrerad.